Ja, mitt namn är Mikael Karlsson och jag är intendent här på Andree museet i Gränna och befinner oss just nu i det första Andree museet som grundades 1931 av Gränna hembygdsförening. Och det är alltså födelsestaden, Salomon August Andrées födelsestad Gränna vi befinner oss i. Han föddes här 1854 och visade tidigt intresse för ingenjörskonst och fysik när han gick i skolan och fick möjlighet att tidigt komma upp och börja läsa vid Tekniska institutet i Stockholm, där han redan 1874 blev färdig ingenjör. Arbetar på patentbyrån som överingenjör under några år och har hela tiden det här intresse för ballongflygning, och till slut så bestämmer han sig för att köpa en egen ballong, och det gör han 1893. Beställer den här ballongen som är ballongen Svea från Frankrike. Den finns på Andrémuseet här i Gränna. Tredje flygningen från Kungsholmen i Stockholm som gjorde att han hamnade i Åbo skärgård. Och det var alltså den 19 oktober 1893 som han startade den flygningen. Och vindomständigheter gjorde att han kom ut över Östersjön, hamnade på Brunskär efter en mycket vådlig överfärd över Östersjön, men räddades av finsk lokalbefolkning, Edvard Danielsson från Brunskär. Det var en mörk oktoberkväll år 1893 då Fina gick ut på trappan och så såg hon någonting väldigt stort komma farande genom sundet här förbi, och hon hörde en röst som på rikssvenska sa: det gick klart för land. Och hon kom in och hon var vit i ansiktet av förskräckelse och sa att nu är världens sista tid inne när molnen börjar tala. Edvard var lite klokare. Han sa att kanske det var en jättestor segelbåt. Så följande morgon gick han upp på Norrberget med sin kikare och såg en nödflagg. Han seglade ut till skäret och fann en man på stranden iklädd frack. Och så frågade han att vad i världen betyder det här, en ensam man och ingen båt. Han sa att han var Salomon August Andrée, överingenjör vid Patentverket i Stockholm. Och han höll på att förbereda en expedition till Nordpolen med luftballong. Och nu hade han gjort en visning för publik i Stockholm. Och den ballongen kom på drift och han for ut över Ålands hav. Och han kom till den här byn i kvällningen och såg ljus härifrån och tänkte att han skulle landa här. Men det lyckades inte, så han sa högt för sig själv: det gick klart för land. Och det hörde Fina. Edvard seglade André hit till Brunskär, fick han lite vård här. Och så var det viktigt att få meddelandet i Stockholm att han var upphittad, för där var stor uppståndelse. Han hade sponsorer som Alfred Nobel och svenska kungen som understödde den här expeditionen. Där via en telegraf som fanns på Lom, inte så långt härifrån, Edvard seglade dit också med bud att André är räddad.